52, hur mycket är 10% av 25 000? Så är vi A där, 10% av 25 000 kronor. Så om ni tittar på 100% motsvarar 25 000 kronor. Det vill säga 10% måste vara, om vi dividerar det med 10 så får vi 10%. Det måste vi dividera också det med 10. Så har vi, vad blir det? 2500 kronor. Det finns ett annat sätt att göra. Man kan göra så här. 10% av, om vi tittar på delen, är lika med hela multiplicerat med andelen. Så har vi hela är 25 000. Och andelen är 10%. Och 10% är, man svarar 10 av 100. Eller en tiondel. Så vi kan ta den en tiondel. Så har vi 25 000 dividerat med 10. Så har vi 2500 också. Så det är upp till er vilken. Några kan göra så här. 100% motsvarar 2500. Nej, 25 000 kronor. 10% motsvarar, det vet de inte. Så skriver de x. Så har man x dividerat med 25 000. Är lika med 10 dividerat med 100. Så vi multiplicerar båda led med 25 000. Det med 25 000. Så har vi, den här blir 1, så har vi x är lika med. Inte med 1000, det är bara med 100. 10 hundradelar betyder ju, ännu. 10, förlåt. Skulle jag multiplicera det med 10? Dividera 10 med 100. Ja, precis, inte 1000. Så den här blir 1, så har vi 250 gånger 10, så får vi 2500 kronor. Tre olika sätt att räkna. Det får ni bestämma. Okej. Okay. Titta på B. Så har vi 24. Nej, 20%. Förlåt. 20% av 6000 kronor. Nej, meter. Så har ni, om ni, man pratar om 20%. Det är samma sak som 20 hundradelar eller en femtedel. Därför om jag dividerar båda led med 20 så får jag en femtedel. Så om jag tar nu då delen är lika med 6000 hela multiplicerar med andelen som är en femtedel. Så har jag 6000 dividerat med 5. Så har jag 1. Projekta där 12, 1200 meter är 20%. Andra kanske kan göra på det här sättet. Jag tar en annan penna så att det blir en annan. Så har vi 100% motsvarar 6000 meter. Och 10% säger vi. Så dividerar vi båda led med, båda dem med 10. Så får vi 600 meter. 20% nu blir det 1200. Då dubblerar vi därför att det kommer från. Vi dubblerade ju 10%. Så gör vi också med motsvarande. De andra kanske kan räkna på det här sättet istället. Så 100% motsvarar 6000. Och då har vi 20%. Oj, hoppas att ni blir inte störd med musiken då. Motsvarar x, det vet de inte. Så har vi x dividerat med 6000. Är lika med 20 dividerat med 100.
de också gjorde det. Så dividerar vi med 6000, multiplicerar vi med 6000. Så den här blir x. Så får vi ett 6. Den två nollor försvinner. Så 60 multiplicerar med 20. Det är också 1200 meter. Så det är olika, men det är samma svar. Det får ni välja.